Kristus frid, min älskade. Nu är vi här i Stockholm utanför Åhléns City i Drottninggatan och vi ska förkunna om Herren Jesus Kristus. Och Herrens goda vilja ske. Amen. Jesus är Herren. Hörni mina älskade, idag jag kommer att förkunna. Jag kommer förkunna mina vänner om hur människan kan bli rättfärdig. Och du kanske du undrar, är det så viktigt att du eller jag eller någon annan blir rättfärdig? Du ska veta, utan en fullkomlig rättfärdighet, ingen kan komma in i Guds rike. Men genom Guds nåd och hjälp kommer jag läsa några verser och förkunna betydelsen av den. Och min vän, om du verkligen vill bli frälst och vill bli fri, att du kan du höra. Men om du inte bryr dig om vad meningen och målet med livet är och hur du kan bli försonad med Gud och bli räddad och frälst och fri och hur du kan verkligen komma in i himmelriket för evigt och bli ett Guds barn, utan du vill bara gå förlorad, ja, det är upp till dig. Du har det här budskapet inte för dig, min vän. Så här säger Guds ord i Romarbrevet kapitel 3. Jag läser från Romarbrevet kapitel 3 och från vers 20. Ingen människa förklaras rättfärdig inför honom genom laggärningar. Vad som ges genom lagen är insikt om synd. Men nu har det uppenbarats en rättfärdighet från Gud utan lag, en som lagen och profeterna vittnar om, en rättfärdighet från Gud genom tro på Jesus Kristus för alla som tror. Här finns ingen skillnad. Alla har syndat och saknar härligheten från Gud, och det förklaras rättfärdiga som en gåva av hans nåd, därför att de är friköpta av Kristus Jesus. Vad innebär ingen människa blir rättfärdig inför Herren genom laggärningar? Guds ord och Guds 10 bud, orden uppenbarar vad synd är, men den kan inte rädda dig. För att vi alla har brutit mot Guds bud. Vi alla har aldrig ljugit, min vän. Har aldrig tittat på din nästa med begär in i ditt hjärta. Bibeln säger det är ett äktenskapsbrott. För att man trodde bara när man begår i samlag med en annan, då har man begått äktenskapsbrott. Men Jesus sa, jag säger till er, varje person, alltså varje man som kollar på en annan kvinna med begär i sitt hjärta, han har redan begått äktenskapsbrott. När man tittar med lust och begär. Det är därför det står ingen människa förklaras rättfärdig inför honom genom laggärningar. Vad innebär detta? Lagen dömer dig. Lagen uppenbarar att du är en syndare, men det kan inte frälsa dig. Så vi allihopa har brutit mot Guds lag, och Bibeln säger syndens lön är döden. Det är därför blir vi inte förvånade när vi ser många människor, de hånar Jesus och de har en upprorisk ande i sig, för att de har orena andar i sig. Satan hatar Gud och hatar människan, och Satan vill föra varje person till helvetet. Till vad? Till helvetet. Så helvetet är på riktigt, oja. Oja, helvetet är på riktigt och den är evig. Men Gud har inte skapat helvetet för oss, utan Gud har skapat helvetet för Lucifer. Så hur kommer det sig att människorna kan hamna i helvetet? Det är på grund av att de följer köttets begär. De tror att de är tillräckligt snälla eller gulliga eller goda, att även om det finns Gud, eller även om det finns en Gud, att på domedagen, och han kommer släppa in mig i himmelriket för att jag har varit så snäll och gullig. Spelar ingen roll hur många goda gärningar du gör. Det spelar ingen roll hur mycket du strävar efter en rättfärdighet av dig själv, du som har en fallen syndig natur. För Bibeln säger alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Så det betyder ingen är rättfärdig. Ingen är god. Det finns inte den här självgodhet som är fullkomlig, eller rättfärdighet som är fullkomlig, som du kan komma inför Gud för att du ska bli accepterad.
Det är därför Bibeln säger ingen människa förklaras rättfärdig inför honom genom laggärningar. Vad som ges genom lagen är insikt om synd. Det är därför Bibeln säger du ska inte hava vid sidan av mig någon annan än mig, säger Herren Gud. Du ska hedra din far och mor. Du ska inte drabba. Du ska inte vittna falsk. Du ska inte tjuva. Du ska inte mörda och så vidare. Och Herren Jesus sa, om någon bryter mot en enda av lagbudorden, så har man brutit mot allt detta. Och vi alla bröt mot Guds lag. Guds lag är fullkomlig och helig. Men vi är syndiga. Och vi har en syndig natur som inte kan uppfylla vad Guds lag vill ha. Så vad är lösningen då? I gamla testamentet när de bröt mot lagen, då var judarna tvungna att frambära offer, djuroffer, inför Guds altare. Och Gud sände sin heliga andes eld och skonade människan istället, alltså skonade människan genom att låta offret ges. Och denna offret var en symbol för vad Jesus Kristus skulle göra, den fullkomliga offret. Det är därför Johannes döparen, när han såg Herren Jesus, han bara se Guds lam som tar världens synd. Där har vi lösningen. Det är därför Bibeln säger så här: men nu har det uppenbarats en rättfärdighet från Gud utan lag. För lagen dömer dig och mig. Lagen uppenbarar vad synd är, men den ger inte frälsning och den ger inte rättfärdighet. Men Bibeln säger nu har det uppenbarats en rättfärdighet från Gud. Om det är från Gud, det är någonting som vi inte förtjänar. Då är det en gåva. För att vad vi förtjänar allihopa, Guds rättvisa dom och hav av eld och svavel för evigt. För vi alla har syndat. Spelar ingen roll hur mycket eller hur lite eller hur högt eller lågt du har syndat. Synden är väldigt syndig. Och Bibeln säger syndens lön är döden. Syndens lön är vad? Döden. Det är därför vi dog när vi syndade emot Gud. Vi dog en andlig död. En separation från Gud. Det är därför hela mänskligheten hamnade i en andlig blindhet och dövhet och besatthet av onda andar på grund av synden. Och var och en börjar tro att man förstår allt och vet allt och man kan allt. Men det är inte så, min vän. Du är bunden av synd och slav under synd. Herren Jesus säger i Bibeln, var och en som praktiserar synd är syndens slav. Och en slav behöver en befriare. En slav kan inte befria sig själv. Religionen kan inte ge dig frihet. Spelar ingen roll hur mycket du praktiserar en religiositet eller bön eller fasta. Det kommer inte ge dig en rättfärdighet som kommer göra att Gud kan acceptera dig. För att det finns ingen rättfärdighetsgärning som du kan göra som kan ta bort en enda synd. Det finns inte. Du kan inte muta Gud. Det går inte. Döden kom in till oss på grund av synden. I Adam vi allihop har fallit och gått miste om Guds härlighet. Men i Kristus Jesus är den enda lösningen. Och jag kommer att förklara hur. Bibeln säger, men nu har uppenbarats en rättfärdighet från Gud utan lag. En som lagen och profeterna vittnar om, en rättfärdighet från Gud genom tro på Jesus Kristus. För alla som tror, här finns ingen skillnad. Vad innebär detta? Lagen kräver en fullkomlighet. Ingen av oss är fullkomlig, vi alla har syndat emot Gud. Och lagen är helig. Men vi har en syndig natur som gör att vi inte kan hålla lagen. Så lagen gav oss döden, inte för att det är något fel i Guds lag, men det är fel i oss. Vi är syndiga. Vi är födda av synd och praktiserar synd och slavar under synden. Så hur kan Jesus vara fullbordan av lagen och lagen vittnar om honom? För han är den enda som är syndefri. Han är allas Gud och Herre som kom i människoform för att uppfylla i ditt och i mitt ställe, för din och min skull, vad lagen vill. Och han tog vad lagen kräver. Lagen kräver en rättvis dom. Jesus tog min och din dom på korset när han blev korsfäst. Han tog vår förbannelse. Och han blev korsfäst för dig och mig. Så att genom tro på honom du kan bli frälst. Om du vänder om och tar emot honom och tror på honom. Du kan bli fri när du tar emot Jesus Kristus. Jesus har aldrig kommit för att etablera en religion. Jesus kom för att ge sig till lösen för dig och mig. För att frälsa dig, för att hela dig, för att förlåta alla dina synder. Så att du kan bli försonad med Gud och bli en
ny skapelse, ett Guds barn som föds från ovan genom Guds ord och ande och i dopet i Faderns och Sonens och Helige Andes namn. Och hur är det är profeterna vittnar om? Profeterna profeterade om Messias, Jesus Kristus, som är Yahweh, Adonai, allas Gud och Herre, den enda skaparen som skulle ta en människoform. Och genom den mänskliga formen som han skulle ta, han skulle spika upp skuldebrevet, våra synder på korset. Jesus tog min och din synd på korset. Jesus dog i ditt och mitt ställe. Jesus uppstod på den tredje dagen för att ge dig hans rättfärdighet. För han är den enda som är rättfärdig, fullkomlig, en allsmäktig Gud. En 100% Gud, 100% människa. Den mänskliga formen som han tog från jungfru Maria, inte för hans skull utan för din och min skull. För det finns ingen rättfärdighet som du kan prestera efter och kämpa som kan behaga Gud. Det kommer inte ske. Det kommer inte funka det där. Det är därför Bibeln säger här, alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Hör du som har öron, hur man kan förklaras rättfärdig. Och det förklaras rättfärdiga som en gåva av hans nåd. Därför att de är friköpta av Kristus Jesus. På vilket sätt har man blivit friköpt? Jesus Kristus lät hans heliga blod rinna för dig och mig. Hans vad? Hans heliga blod ram på korset för min och din skull. Så att du kan bli fri, så att du kan bli förlåten om du tror och vänder om och tar emot. Är alla Guds barn? Absolut inte. Gud har sina barn och djävulen har också sina barn. De som inte har den heliga ande och som inte underordnar sig Jesus Kristus, de är djävulens barn. Alla som lever, står i Bibeln, i orättfärdighet, de är från Satan. För Satan har syndat, står i Bibeln, från början. Det är Lucifer vi pratar om, den fallande ljusets ängel som Kristus Jesus har sänkt med tredje del av änglarna. Satan har ett syfte, att föra dig till helvete, att du ska fortsätta att leva efter din begär och lust, att du ska fortsätta att vara slav under dina synder, att du ska fortsätta att leva i stolthet, för han är den högmodige. Det finns ingen ödmjukhet i honom. Det finns inte kärlek. Det finns ingen sanning. Han är lögnare och far till alla som ljuger. Men Herren Jesus Kristus, han har ett syfte. Han vill frälsa dig. Jesus vill rädda dig och vill förlåta alla dina synder. Men Jesus kommer aldrig göra det med tvång. Utan han har nu redan fullbordat allt på korset och han sa det är fullbordat. Så du kan fortsätta i dina synder och dömas på domedagen av Herren Jesus till hav av eld och svavel för evigt. Eller så kan du välja att vända om och ta emot Jesus. Får en värdighet av Herren Jesus. Du har tappat din identitet och hur värdefull du är på grund av synden. Du förnedrar dig dag in dag ut på grund av synden. Du tror att vad människorna säger om vem du är, det är det som kommer till att tillfredsställa din själ. Och det är därför du söker hela tiden efter någonting som kan tillfredsställa din själ och mätta dina känslor. Och du hoppar från sängen från ena till andra som ett djur. Och du går efter sexuell omoral, drinkeri, pornografi. Du går efter att du plågar dig själv och slår dig själv för att du plågas av onda andar och massa prestationer och ångest och du vet inte hur du ska komma ur detta. Och du bara strävar hela tiden efter att du ska försöka hitta dig själv och meningen och målet med ditt liv. Genom att du lever i drinkeri och svävande liv och droger och allt med det. Vissa jobbar ihjäl sig för de orkar inte med deras prestation och ångest. Så de sätts i prestation av arbetet. Eller hela tiden man flyr till ena och andra. Efter ena till andra grej. Ena till andra person. Efter ena eller andra plats. Och man springer efter att man ska försöka tillfredsställa sina känslor. Man vill bara känna och känna. Åh, jag känner så. Det är någonting som förändras. Vädret förändras. Människorna förändras. Regler och lagar förändras. Men vår Herre och vår Gud Jesus Kristus förändras inte. Bibeln säger om Herren Jesus, han är igår, idag och i evighet. Herren Jesus än idag förlåter människors synder som tar emot honom och kallar honom. Han frälser dem. Han sa, kom till mig alla ni som är tyngda och börda och sliter och jag ska ge er vila.
Mina vänner, det kommer ta slut här på jorden. Ditt liv kommer ta slut när som helst. Du kan dö när som helst, hur som helst och vad som helst. Efter döden, det finns ingen ångest som kan rädda dig, min vän. Du har ingen ursäkt. För Kristus Jesus visade en ofattbar kärlek för dig och mig. Så ska du fortsätta att förnedra dig och följa onda andar och lust och begär och lever slav under synden, eller vill du vända om till Jesus och bli frälst? Efter döden kommer inte ta slut. Det är din kropp som kommer dö. Din ande och själ kommer hamna i hav av eld och svavel för evigt om du dör i dina synder. Och Jesus sa, detta är synden att de inte tror på mig. Det finns ingen religion som kan ge dig rättfärdighet. Ingen tradition kan ge dig rättfärdighet. Ingen prestation kan ge dig rättfärdighet. Inte massa prestationer efter fasta och bön och du kämpar och kämpar efter att du försöker ta fram någonting gott ur dig som kan befria dig från dina synder och uppror som du har gjort emot Gud kommer att hjälpa dig. För priset är redan betalat för dina och mina synder. Bibeln säger angående Guds ofattbara gåva, så älskade Gud världen att han utgav sin enfödda son. För att var och en som tror på honom inte ska gå förlorat av evigt liv. Tron på Herren Jesus Kristus, att han är Gud och Herre, Messias, världens frälsare, den allsmäktige, den evige. Han är upphöjd över allt och alla, han har namnet över alla andra namn, Herren Jesus Kristus. Det finns ingen annat namn som är vid sidan av Herren Jesus. Jesus har namnet över alla andra namn. Alla andra som kallar sig gudar, det är bara titlar som inte kan rädda. Allah kan inte rädda. Buddha kan inte rädda. Hindu kan inte rädda. Herre Krishna kan inte rädda. Spelar ingen roll vilken tro som funder eller religiositet eller någon prestation eller laggärningar som du försöker göra. Det kommer inte frälsa dig. Det är inte ett område som frälser dig. Det är inte en byggnad. Det är ingen tavla, ingen staty, ingen stenar, ingenting under solen som kan frälsa dig och mig förutom en. Om honom vittnar profeterna, han är fullbordan av lagen och hans namn är Jesus Kristus. Jesus Kristus, hans namn betyder Gud, frälsare, som tog världens synd. Ingen annan kan rädda dig förutom Herren Jesus. Och min vän, vem än du är som hör mig idag, du har fri vilja att vända om till Herren Jesus och bli frälst, eller att fortsätta i dina synder och gå förlorat för evigt. Men du ska veta en sak, att Bibeln säger ingen homosexuella, ingen lögnare, ingen mördare, ingen avgudadyrkare eller skändiga eller förtalare eller hycklare, inte sådana som är pedofiler, våldtäktsmän, högmodiga, de som lever i feghet, alltså fega, sådana som har begått abort som är mod, sådana som springer efter självcentreringen hela tiden, de som lever i bitterhet, ingen av dem kan ärva Guds rike. Ingen okultister, ingen av dem som håller på med häx, massa religiositet i religion, ingen av dem som går efter religioner kan bli frälst heller. För frälsningen är bara ett namn och namnet är Jesus Kristus. Så du kan fortsätta hur mycket du vill i din stolthet och din envishet. Och du kan gå runt och bedra dig själv och du tror att du har relation med Gud och du känner Gud och du har gemenskap med Gud. Men egentligen du lever i sexuell omoral, i drinkeri, i ett svävande liv. Och du går efter själviskhet och du tror att du är bättre än en av andra. Du är andligt blind och döv och du är slav under synden och onda andar. Men idag är frälsningens dag, står det i Bibeln. Om ni hör Herrens röst, förhärda inte era hjärta. Jag som vittnar för dig, jag blev befriad för mer än 15 år sedan från sexuell omoral. Från rökning, snus, drinkeri av alkohol, droger, försäljning av droger. Jag blev totalt befriad från spelberoende, från anabola steroider. Kristus Jesus har befriat mig från syndens slaveri och onda andar. Jag blev kristen när Guds heliga ande kom över mig. Då blev jag kristen. Jag lät mig döpas i Faderns och Sonens och heliga andes namn och jag blev ett Guds barn. Jag blev en ny skapelse. Var och en som tog emot Jesus Kristus har blivit en ny skapelse. Bibeln säger, om någon är i Kristus, då man är en ny skapelse, det gamla är förbi, något nytt har kommit. Filosofi kommer inte rädda dig. Du tror att du är intelligent nog, det spelar ingen roll hur många kunskaper du samlar på, de kan inte rädda dig, de kan inte ta in dig i himmelriket. Det finns bara en som är rättfärdig. Om honom vittnar lagen och profeterna, han är den rättfärdige, den allsmäktige.
Det är Jesus Kristus som tog din och min orättfärdighet på korset för att genom tron på honom, genom att du tar emot honom, han klädde i hans rättfärdighet. Någonting som vi inte förtjänar får vi. Vad vi förtjänar, Guds rättvisa dom och evig eld, det är vad vi förtjänar, för att vi alla har syndat emot Gud. Synd är synd, spelar ingen roll vilken synd det är. Men Bibeln säger vi kan få en gåva från Gud. Guds gåva står i Bibeln. Vad är det för gåva? Evigt liv, men inte hur som helst. Inte i religionen, inte i tradition, inte i själv godhet att man kämpar efter. Det spelar ingen roll hur mycket du kämpar, det kommer aldrig komma fram. Utan det eviga livet i den sanna levande Guden och Herren Jesus Kristus, som har namnet över alla andra namn. Och var och en som åkallar Herrens namn blir frälst. Jesus sa, jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Han sa, var och en som tror på honom ska aldrig törsta eller hungra. Var och en som kommer till honom ska inte bli avvisad. Tänk efter ni som lallar runt. Ni som har tråkigt och försöker fylla den här tomheten och att ni är uttråkade genom era vänner eller springer höger och vänster. Ni vet inte var ni ska ta vägen och ni har prestation. Ni träffar era vänner och ni går hit och dit och gör allt möjligt för att ni känner er vilsna. Ni vet inte vad ni ska få tag i och vad ni ska känna på eller vad ni ska smaka på eller vad ni ska se på eller vad ni ska höra efter för att ni ska kunna bli tillfredsställda med er själva. Och ni som går och ändrar era utseende för att ni hatar hur ni ser ut. Och ni jämför er med en och andra beroende på hur kroppsdelarna ser ut. Eller vilken vikt du har. Eller vilken längd. Det där är inte problemet. Problemet är att du är slav. Du är slav. Du lever i mörkret. Jesus sa så här i Bibeln. All ära till honom. Jag är världens ljus. Den som följer mig ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. Utan Kristus Jesus. Du är slav. Och du är på väg till hav av eld och svavel för evigt. Lyssna på hur det låter. För evigt. För evigt. För helvetet har ingång och inte utgång. Hur kommer det sig att den kärleksfulla Gud, nådiga Gud, barmhärtiga Gud, låter en människa hamna i helvete? För att han låter dig och mig och var och en välja. Du har fri vilja att vända om till Jesus eller att fortsätta i dina synder. Och du får skylla dig själv för vad du väljer. I Sverige man brukar säga man får ligga som man bäddar. Det du sår du kommer att skörda. Men du behöver inte leva i synd. Du behöver inte fortsätta att plågas. Du behöver inte leva i prestation och ständigt ångest. Du kanske till och med har gått så långt att du börjar plåga dig själv och skada dig själv för du orkar inte med din ångest. Så du försöker flytta den här ångestsmättan till en kroppslig smätta. Du kanske har besökt psykologer eller gått på en terapiträff, inte vet jag. Idag vill jag bara säga till dig, ge inte upp min älskare, för Jesus älskar dig. Jesus kan rädda dig, Jesus kan befria dig, Jesus kan förlåta alla dina synder, Jesus kan möta dig där du är. Om du vill veta hur älskad du är, se på korset och se på vad Jesus har gjort för dig. Vänd om och ta emot honom, för tiden är nära. Amen. Make a count, leave a mark, build a name for yourself. Dream your dreams, chase your heart above all else. Make a name the world remembers. But all an empty world can sell is empty dreams. I got lost in the lie that it was up to me to make a name the world remembers. But Jesus is the only name to remember. And I don't wanna leave a legacy. I don't care if they remember me. Only Jesus. And I have only got one life to live. Every second point to Him, only Jesus. All the kingdoms built, all the trophies won, will crumble into dust when it's said and done. It's all that real matters. Did I live the truth through the ones I love? Forever.
Ich
كورس أبين تدريس مالينجا سندرور إنا تيبا سندرور إنا بفستة سكريسوس ونحن سلارة ويجود سكريسوس أمين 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 ونسينا هل إس موسيسكم؟ يا الكلمة فتصير الكلمة بتغير حياتي وبتعمل فيني مش أكون متدين لكن أكون مؤمن. فهمتيني؟ عند كل يوم بيقول اقرأي صلي بلجاجة وقولي له يا رب علمني كلمتك وأصلي من كلمتك تسكن في قلبي بغنى. أمين أمين. خذي هذول خلي معاكي. لا يا أبونا ما تقدرش كلمة. يلا يسوع يحميكي. يسوس كان مفريد رون أمي سخيل مستوكر وده فريد وصيل دين سطوري مدى ببنيد رب يسوس كان مفريد جيبه هم يسوس It's broken. It's broken. Fence broke. Huh? You brought the fence broke. Okay. The big broke will happen.
المصدر القرآن جيب الآية ما يفعل فيكم لا أعلم في القرآن برضو مكتوب اللي يفسرون كده يعني الآية القرآن ياخذ كتاب يفسر زي كيف ما بدهم بعد يا حبيبي ما كان يعرف وين رايح هو سورة الأحقاف خل أوريك إياها اسمع أنا كيف والله مستعجل معهم لا هو من إيه يا رب جيب لي دليل واحد بس انه كان عارفه وين رايح رسول الاسلام جيب لي دليل واحد انه كان عارفه وين رايح كيف كان عارف وين رايح مين اللي كان عارف ما عم بقول لك انا رسول الاسلام اللي انت تؤمن فيه محمد صلى الله عليه وسلم ايوه جيب لي دليل واحد انه كان عارف وين راح يكون مصيره بعد الموت بالضبط دليل واحد أنا عم بقول لك جيب لي واحد دليل إنه كان يعرف حتى بالحديث ما كان يعرف أنا ولا أعلم ولا أنا لا أعلم أول شيء كمل الاحترام حبيبي أنا كمان بحترمك وبحبك كذا احترام أي أنت قرأت القرآن قرأت أنا مش شايف ولا يهمك حبيبي فسرته على مش انا اللي فسرت يا حبيبي حتى الحديث الصحيح بيقول قال لي ولا انت يا رسول الله ولا انا لها الا بانت غمد هذا اي تفسير مفسر شو؟ على اي تفسير روح اي تفسير بدك اياه خذ اي تفسير بدك لا انت اي تفسير انت خذ اي تفسير خذ اي تفسير خذ الطبري خذ اي واحد خذ البخاري مسلم خذ اي واحد والله انا بروح بس بتكون هان كل اسبوع تقريبا كل اسبوع لا المره الجايه ما كان بتكون هان ثلاثة عشان والله ما حبيب قلبي سامحني إذا أخرتك لا في شيء يا مشكلة حبيبي يلا سلام حياتي إجل هم جبيل دو كان فوق نصن هارا والله روك انت هذا ليه ها كيتا صمت هير بشو دو كان بقول لنا شو كان دو ليه سينو مات جوني مات جوني خدار شو خدار بشو خدار خيلي محبا خدار شو بي من يقول حالي مطفى خمسين باتي مدير Gud som älskar oss. Gud är helig och allsmäktig. Det blev en separation mellan oss och Gud som älskar oss jättemycket. Men Gud vill inte överlämna oss att vi går framåt för evigt när djävulen ska vara i honom.
med Darwins påhitt. Det är lögn. Det är det finns ingen fakta på det. Om det fanns dinosaurien eller inte, hur kan den hjälpa dig? Hur kan den frälsa dig? Hur kan den ge dig meningen och målet med livet? För jag identifierar sig så här. Va? De lurar er, ni är människor. Jag identifierar mig så här. Ser du det här? Ser du det här? Här har vi Anthony, en av de största ateisterna, professor, som han bekände i slutet att Gud finns. Hänger ni med? Nej, men ni kan skratta hur mycket ni vill, för de har lurat er, förstår du? Största bevis att ni är lurade, ni ilar omkring utan meningen och målet med livet. Och största bevis att... Jag vet mitt mål och ja, men ni hör. Det är därför du är så otråkad. Och du vet inte vad du ska ta vägen. För att fylla den tomheten. Och ni försöker på en eller andra sätt. Men den tomheten fyller Jesus. Jag vet inte meningen i livet. Berätta. Jag vill bli framgångsrik. Och sen då? Du kommer lämna allt det här och ligga i en grav. Sen då? Så vad har du åstadkommit? Nej. Du tror att när du blir framgångsrik, du kommer hitta dig själv. Du kommer tappa bort dig mer och mer. För det är inte pengar som ger dig din värdighet. Det är Jesus genom hans kors. Han visar dig hur värdighet du älskar du är. Ingen är med? Ja, det är så bra. Tänk på det, för Jesus älskar er och kan ge er meningen och målet med livet och kan rädda er. Och Gud, vem är du? Visa mig sanningen. Jag grät, bror, jag ropade. Jag sa, varför har du skapat mig? Vad är meningen att jag finns? För jag mår dåligt. Inget gick att tillfredsställa mig. Bror, jag tycker att jag är jättesvag på troenden liksom. Men just nu, jag håller på liksom tänka på att det finns något. Vet du vad du ska säga? Säg till honom, vem är du, Joa? Visa mig sanningen, jag vet det. Jag vill inte att människorna ska... Jag är förvirrad. Alla säger det här vägen, jag vill veta från dig. Exakt. Och om han har all makt, då kan han uppenbara sig. Exakt. Och han kan säga, han kan visa mig, istället exakt. Du ska visa mig. Exakt, det är det jag säger till dig. Det är för att man litar inte på varandra, men kanske man kan lita på en Gud som inte kan uppenbara sig, han är inte värd att tro på. Exakt. Tack så mycket. Vad har du? Tack, bror. Vill du ha bror? Jag tog den lilla. Vill du ha hela? Nej, tack. Okej, kom och skjuta. Mamma! Så mina älskade, vi tackar Herren Jesus Kristus för hans ofattbara nåd. Och vi tackar Herren Jesus för var och en av er, för era böner, för allt som ni gör för Herrens rike. För att hans ord ska breda sig. För stöden genom bönen. På alla möjliga sätt. Och Herren använder er ännu mera för hans ära. Och tack till var och en av er för allt som ni kom med. För att Guds rike ska breda sig och Herrens namn ska bli förhärligad. Och ordet som kan frälsa var och en ska nå människor. För det är Herrens ord som är ande och liv. Som kan befria och förlossa och frälsa var och en som vänder om och tror och tar emot mina älskade. Lägg tummen på det här videoklippen. Sprid den. Var med i kanalen om du inte är med. Maran Afe, mina älskade. Herren är nära. Var beredda, mina älskade. Var inte rädda. Och om inte du är frälst och inte har tagit emot Jesus, det kommer vara frälsens bön på slutet. Du kan födas in i Guds rike. Gud kan bli en pappa för dig. Oavsett var du kommer från. Oavsett vilken tro du tror på. Oavsett vilken religiositet. Även om du inte tror på någonting. Även om du bara tror på dig själv eller vad som helst. Du kan födas in i Guds rike och Fadern kan sända den heliga ande över dig. Och Kristus kan möta dig där du är och läka alla dina sår och förlåta alla dina synder och befria dig. Och han kan skriva ditt namn i livets bok. Och Jesus Kristus är den enda som har all makt till att kunna släppa in dig i sitt rike. Eller döma dig på domedagen och skicka dig till helvete. Det är upp till dig och vad du väljer, min älskare.
Herren välsigna er allihopa, mina älskade, och bli starka i Herren och hans väldiga kraft. Var uthålliga i bönen, tåliga i hoppet. Herrens frid till var och en av er, mina älskade, i Jesu Kristi namn. Amen, amen. Amen.